Hej på er! Hjärtligt välkomna till dagen som kommer att handla om källkritik på nätet. Det här är ett ganska brett kapitel och vi kommer att göra som så att vi tar och går igenom vad källkritik handlar om och hur begreppet har liksom uppkommit och vi ska gå igenom olika sätt vi kan använda oss av för att öka det hela vad det gäller ett källkritiskt tänkande. Vi börjar, varför inte från början, och tar och eh, kikar vidare lite grann om hur källkritik fungerar. Det är ju på det sättet att eh, saker och ting har hänt. För idag så, så har det hänt en del saker. Frågan är, hur tar vi reda på vad det är som har hänt. Det är en viktig sak att veta vad som har hänt. Vi använder det för att bygga upp hela vår världsbild som vi lever och verkar i. Så att ha historien rätt för sig låter ju som en bra idé att ha med sig. För att få reda på vad som har hänt tidigare oberoende av hur långt tidigare det är så behöver vi källor. Om vi undrar till exempel hur jordbruk fungerade förr eller hur man har genom arkeologiska utgrävningar hittat saker och ting eller hur Foppa gjorde det där straffmålet. För att ta reda på det där så använder vi källor av olika slag och det är just det som det kommer att få om här idag. Källor är helt enkelt det som ger oss information om någonting som har hänt förr. En källa det är ett, en plats där vi kan gå till för att hämta information om saker och ting som har hänt. Men det finns tre olika typer av källor som kan vara värda att nämna. Till att börja med här i bilden så har vi då den skriftliga källan. En skriftlig källa, det kan vara en bok eller en text i en tidning. Det kan vara en Wikipedia-artikel eller en dagbok. En skriftlig variant av en källa, i alla fall har vi framför oss Det är en typ av källa. Sedan har vi materiella källor. Det kan vara fysiska bevis på någonting. Runstenar exempelvis är en materiell källa som kan då berätta om vad som har hänt tidigare så att säga. Slutligen så har vi då muntliga källor. Det kan vara intervjuer, det kan vara vittnesmål, eh, föreläsningar, poddar och så vidare. Det får bli den tredje kategorin källor som vi använder oss av. Så vi har skriftliga källor, Materiella källor och Muntliga källor, det är de tre varianten av källor som vi använder oss av. Med hjälp av de här källorna så kan vi ta reda på vad är det för något som har hänt i en förfluten tid. Med hjälp av de här källorna så kan vi exempelvis om vi har som i bilden här en brottsplats på bilden, då kan vi då ta reda på olika skrivna källor. Vi kan titta på bevis från eh, från brottsplatsen. Vi kan säkra fingeravtryck, kulor, eh, dagboksanteckningar. Vi behöver ta reda på vad är det som har hänt med hjälp av vittnen och så vidare. Vi behöver använda skriftliga källor, kanske dagböcker, mejl, sms och så vidare. Allt tillsammans så bildar det här ett pussel där vi på ett bra sätt kan då komma ifrån en utgångspunkt och med hjälp av massvis med olika typer utav källor lägga liksom ett pussel för att få ihop vad som faktiskt har hänt. Så där går det till ungefär på en brottsscen och det är väl ungefär det där tänket som vi ska ha med oss i ganska många situationer faktiskt. Att ta reda på olika typer av information och att använda olika typer av källor för att få reda på den här informationen. Mycket bra bild hämtad ur Bamse såklart. Eh, det finns då en del utgångspunkter vad det gäller kritiskt tänkande eller källkritiskt tänkande rättare sagt som vi behöver att fundera på. Det finns några principer som kan vara bra att tänka på när vi jobbar källkritiskt. Syfte och sammanhang är en av dem. Vilken källa använder man sig av för att Ta reda på vad det här är som har hänt. Sammanhanget är väldigt bra att ta reda på för sammanhanget hjälper dig att bedöma trovärdigheten på informationen du kommer fram till. Eh, trovärdighet är också en av de här sakerna som är viktiga att ta reda på när det gäller källkritik. Att ha en kritisk inställning är bra för det mesta här i livet, definitivt när det gäller källkritik. Att kritiskt se informationen man tar till sig. Att analysera varför man upplever en källa som bra eller dålig är ytterligare saker på, exempel på saker som man skulle kunna tänkas tänka på. Att hitta rätt källa. Att hitta den källan som är relevant för uppgiften. Eh, olika källor är olika relevanta naturligtvis i olika sammanhang. Att kunna ta reda på vilken källa är det som är bäst för just det här. Saken som vi ska ta reda på. Eh, om du till exempel, bara för att ta ett exempel på det här med rätt källa. Om du vill veta hur de röstberättigade i Sverige röstade i föregående val exempelvis så kan man ju göra opinionsundersökningar och så vidare. Eller ännu säkrare, man tar reda på hur det faktiskt gick till, hur det utfallet blev. Statistiska centralbyrån har publikt presenterat hur folk helt enkelt har röstat. Så det där är två olika sätt en opinionsundersökning ger sig och så mycket information och att ta reda på hur folk faktiskt röstade ger en oftast annan information. Som vi säkerligen vet när det brukar vara valtider så brukar det sägas en sak i opinionsundersökningar och det är inte alltid den helt överensstämmer med det faktiska resultatet så att säga. Opinionsundersökningar ger dock en ganska god vinkel. Den ger en ganska god syn på hur det skulle kunna tänkas gå i alla fall. Vi har historiska källor. Saker som berättar hur någonting har hänt ur en gammal tid. Vi har då kvarlevor och berättande källa. En kvarleva kan vara något fysiskt form av föremål, en kruka, en byggnad eller något skelett eller ett mynt eller någonting. Det är en källa som kan berätta någonting om hur saker och ting har hänt. Den andra typen är berättande källor som är då för normalt sett skrivet material. Det kan vara dagböcker eller tidningsartiklar, intervjuer, skriftliga, muntliga källor och så vidare. Så kvarlevor, det är fysiska ting så att säga och vi har berättande källor som är den andra kategorin av historiska källor som vi kan tänkas använda oss av. Vad det, gäller metoder för, <kör> vad det gäller metoder för källkritik så finns det en del olika saker som vi skulle kunna tänkas gå efter. Eh, vad står det i källan eller vad visar den här bilden för någonting? Vad är det för typ av källa? Är det en kvarleva, en berättelse? Är det en primärkälla, sekundärkälla? Det kommer vi till alldeles strax. Är det en äkta eller oäkta källa? Eh, vem har skapat den här källan? Det är en jätteviktig fråga att ställa sig för. I vilket syfte har källan skapat informationen? Berättar källan allt rörande det vi vill ha reda på eller finns det saker som är utelämnade på något sätt? Det finns många olika frågor man behöver ställa sig för att arbeta på ett källkritiskt sätt. <laughs> Den klassiska källkritiska metoden den skapades, hör och häpna, långt före internet kom till, så källkritik är ingalunda ett modernt påfund. Källkritik behövdes ju naturligtvis långt före internet kom till, så att säga. Metodiken å andra sidan, den är i princip den samma, oberoende av vilken typ av källa det är vi ska granska. Oberoende av om det är en artikel i Aftonbladet eller om det är en runsten som vi ska källkritiskt granska så är metodologin ungefär densamma för båda två. Det finns dock en del saker som gör internet till en liten utstick vad det gäller källkritik. Det finns några saker på internet som tillkommer så att säga. Eh, vi har ju det här med självpublicering. Vem som helst på internet, det vill säga vem som helst, har ju möjligheten att lägga ut information på nätet. Att eh, ge ut den i bokform eller eh, trycka den i en dagstidning. Det är ju en dyr historia. Plus att sånt där kollas ju också. En, en sak med internet är ju att alla är publicister. Vem som helst har möjligheten att säga vad som helst. När det gäller en tidningsartikel så är ju de kontrollerade. I alla fall de bra källorna, de bra nyhetskanalerna, är ju kontrollerade nyhetskanaler. Du kan inte påstå någonting osant i en sån och komma undan med det så att säga. Det finns nämnder som ser till att gr kritiskt granska saker och ting som exempelvis Aftonbladet skriver för att på det sättet få ner nivån av osannheter som kan tänkas fara runt. Föränderlighet är också en sån här grej. Det går väldigt snabbt att ändra information på nätet en fysisk bok, om du håller i en bok så innehåller ju den alltid samma information så att säga. Vill man titta på hur beskrivningen av en händelse förändras över tid så kan man då jämföra böcker som är utgivna olika år exempelvis. På en webbsida så kan ju informationen förändras ögonblickligen så att säga. Det kan också vara bra. Du kan uppdatera en nyhet när mer information har kommit till. Du kan eventuellt ta bort eller ändra saker och ting som senare visade sig vara felaktiga och så vidare. Du har i alla fall möjligheten att förändra nyheter på en webbsida som du kanske inte har på samma sätt i en bok och definitivt inte i en dagsening. Kvarlevor också en sån här grej som har med internet att göra. Det har ju i och för sig många andra saker det gör också men vad det gäller just internet så gammal information har en tendens att leva kvar och det är lätt att se gammal information som något aktuellt. Det kan vara information som är taget ur ett sammanhang och publiceras i ett helt annat sammanhang. Så Kvarlevor kan hanteras på ett litet felaktigt sätt på en webbsida på ett sätt som kanske inte riktigt fungerade på samma sätt på, en, på, på den gamla tiden med tryckta böcker och så vidare. Förvanskning. Nästa punkt på listan här. Förvanskning handlar ju om att det, det är väldigt lätt att manipulera webbsidor att skapa fejksidor, att skapa saker som är väldigt lika originalet, det är ju en ganska lätt uppgift på, på en webbsida. Att redigera bilder, att på något sätt förvanska verkligheten görs ganska lätt idag med webbsidor. <hör> Sista punkten vi har här är hela grejen runt anonymitet. Anonymitet kan ju ha sina både fördelar och nackdelar naturligtvis. Om vi, om vi ska vara källkritiska å andra sidan så blir det mest till nackdel vad det gäller anonymiteten. Det blir klart svårare att spåra vem som är <laughs> granskaren, vem som, är, vem som är upphovsmannen till ett material. Det blir betydligt svårare att ta reda på det <laughs> om, eh, om personen förblir anonym så att säga. Så det finns en hel del saker och ting på nätet som skiljer källkritik ifrån det vi läser i en dagstidning exempelvis. Och eh, det här är ingalunda det här, är inga förbättringar till, det här är inga förändringar till det bättre för det mesta. Det kräver av den som tar till sig informationen att göra det här på ett betydligt bättre sätt. Man behöver bara man behöver vara mera djuptgående när du använder internet som informationskanal för att ta till dig information. Det finns många saker som, som fungerar så att säga på internet som inte fungerar i tryckt form så att säga. <hör> Något i halsen är det, jag lovar. <hör> Källkritiska frågor, det finns en del frågor som vi bör ställa oss när vi hanterar information. <hör> Bra, jag tog koppen här. Det verkar behövas idag. <laughs> Källkritiska frågor. Det finns många frågor som vi behöver ställa oss när vi tar till oss information. Första frågan. Vem har skapat källan? Är det en myndighet som har skapat källan? En organisation? Företag? Privatperson? Är det någon expert på ett ämne? Är det någon du litar på som har skapat den här källan? Så VEM är en fråga. Nästa. Varför? Varför har källan skapats? Har källan skapats för att sprida information? Har den skapats för att föra fram fakta eller sprida åsikter? För att påverka i någon fråga? Har den kanske skapats för att eh, vara underhållande eller för att sälja någonting? Så det, nästa fråga man behöver ställa sig är varför? Nästa fråga. När? När gjorde senaste inlägget? Är sidan aktuell fortfarande? Informationen som finns, är den uppdaterad eller har den kanske ändrats på något sätt? Vem, varför och när? Det är tre bra frågor att ställa sig på all informationsmängd som man kan tänkas ta till sig. Nästa källkritiska fråga är den här informationen som jag fått reda på. Kan jag hitta samma information eller information om en viss händelse någon annanstans? Att försöka att hitta flera olika källor som säger samma sak brukar vara en väldigt bra källkritisk utgångspunkt. Eh, för att naturligtvis det här ska fungera så måste källorna vara oberoende av varandra. Eh, en person kan inte säga till två olika personer och sen så använder vi dessa två olika personerna som informationskällor. Då blir det ju inte oberoende. Då beror de här två källorna på samma person. Så att hitta samma information eller information om samma incident så att säga på olika sidor med oberoende källor. Källor som inte är beroende av varandra på något sätt. Det är en bra sätt att hitta källkritisk information på. Nästa punkt. Den här källan som vi har hittat, är det en seriös källa? Finns det exempelvis information om vem som har publicerat informationen? Finns det information om när sidan publicerades? Finns det information om varifrån den här källan har hittat sin information? Så att ta reda på att själv avväga om källan är seriös eller inte. Det finns några, några hjälpmedel för det där. Som sagt, exempelvis finns det namn på personen, finns det en tidsstämpel på informationen och finns det möjligen någon referens till var personen har hittat sin information för att publicera det här. Det är några olika källkritiska frågor som kan vara bra att ställa sig för att kunna bilda sig en uppfattning om något. Det finns naturligtvis vilseledande information och steget mellan fake och fact kan vara ganska kort. Jag tänkte vi skulle ta och titta på lite exempel på eh, hur vi kan ta reda på om informationen inte är eh, korrekt, det vill säga om informationen vi håller på att ta till oss är vilseledd på något sätt. Första steget, vinklad information. Den som presenterar informationen har ju ofta en benägenhet att vinkla det här utifrån sin version av verkligheten. Att ta reda på om informationen som vi tar till oss, om den är vinklad eller inte, det är en bra sak att göra. Vem har vinklat den och kanske framförallt varför är informationen vinklad? Vilseledande innehåll kan också vara en typ av desinformation. Om något ser ut att vara en amatörfilm så kan det mycket väl vara en reklamkampanj för någonting. Att kunna hitta de här, vad ska man säga, fake news mitt upp i allt kan vara en bra idé. Eh, en del information är ren underhållning. Det kan vara roliga artiklar eller roliga filmer eller bilder som sprids av den enkla anledningen att de vill ge någon form av någonstans. Det kan också tolkas som vilseledande information. Dold marknadsföring har också med vilseledande information att göra. Det kanske ser ut som en nyhet men det i själva verket är reklam. Ni vet säkerligen vad jag pratar om. Eh, bedrägerier är också vilseledande. Någon försöker lura mig på pengar helt enkelt genom att skapa någon fejksida eller skicka ut vinnarmail i posten ifrån min okända kusin i Kenya eller något <laughs> liknande. Ni vet säkerligen vad jag pratar om också. Eh, tävlingar som jag inte har varit med i som jag uppenbarligen har vunnit en iPhone i och så vidare. Rykten, förtal är också olika typer av vilseledande information. Eh, man kan lätt använda internets alla resurser för att eh, sprida rykten om saker och ting. För att undvika vilseledande information så är det viktigt att man är just källkritisk och att man är undersökande. På den här punkten så har inte riktigt internet blivit den här bra nyhetskanalen som man kanske skulle kunna tänkas att den skulle ha blivit. Eh, det finns fortfarande platser på nätet innehållande faktagranskad information men det finns dessutom andra nyhetskällor som inte alls är faktagranskad. Den är dessutom tämligen vinklad vilket gör att det är lätt att läsa en sån här källa och tro på det som sägs men källan i sig innehåller uppenbara brister så det, det kan vara lätt att gå på saker som publiceras. Allt på internet är faktiskt intressant. Eller som säger det, men så är det faktiskt. <laughs> Ett eh, litet exempel på information. Jag vet inte om ni har sett den här videon. Länken ligger här nere. Den är lite bökig att skriva och vara, men länken finns där nere. Eh. Det var en bild, eller rätt sagt en video som spreds ganska rejält efter attackerna i Paris i november 2015. Det är en videoklipp om massa folk som jublar och texten ihop med den här videofilmen antydde att det var muslimer som jublade över att de hade lyckats med terrorattacken i Paris. Den spred som en löpeld den här videon. Folk skrev en stor mängd hatiska kommentarer runt hur de kan göra så här och hur kan det gå till och så vidare. Det visade sig efter en ytterst kort granskning av källan att eh, det var inte alls muslimer som firade att eh, terrordåden i Paris hade ägt rum. I själva verket så var det Pakistan som hade vunnit över eh, Sri Lanka i cricket-VM. Så den här videon var publicerad sex år före terrorattentaten i eh, i eh, i Paris. Så videon visar en, en hop med cricketsupportrar och cricketsupportrarna var ute och firade då att Pakistan hade vunnit eh, VM i eh, cricket. Så att använda den här typen av information för att helt enkelt vilseleda och använda det här filmade materialet för att sprida ut sin åsikt eh, bryter ju naturligtvis mot eh, Eh, mer än en källkritisk regel så eh, Tänk på det när ni ser saker och ting i Facebookflödet att eh, den information ni tar till er eh, Läs mer än rubriken så att säga. De flesta saker som delas har bara läst eh, man har bara läst själva rubriken på ohyggligt stor del av det som delas på, <coughs> som delas på Facebook. Ta reda på mer vad duktiga i att ta reda på vad som faktiskt levereras. På det sättet så blir man källkritisk och det behövs definitivt, speciellt med all webbpublicering som sker idag. Så det där är en liten intro i alla fall till källkritik och vi ses om en stund. Tack, hej.